33 شغلانية اللي ارتبط في رخوت تون اللي ارتبط تو شغلانية ان سكولا هير ان كوبياتور ومن اندر ان موناد يور اكس كوبيور كان كوسنا دن كو كرونور بركناس مد فورمن اسكريبر ده كو اللي كما 600 ادار 0,2 اكس يعني كان سيا سهار ات فاس كوسنا دن 600 Sen betalar man 0,2 per styck. Alltså 20 öre per styck. Hur mycket billigare blir varje kopia om man gör 10 000 kopior per månad jämfört med 5 000 kopior per månad? Okej, okay, ska vi titta först då. K, att det är 10 000. Så har vi 600. Addera 0,2 multiplicerar med 10 000. Så har vi 600 addera med 20 000. En decimal, det blir bara 2 000. Så har vi 2 600 kronor. Om det är 5 000 så har vi 600 addera med 0,2, multiplicerar med 5 000, så har vi 600, addera med, vad blir det, 1 000, så har vi 1 600 kronor. Ser du, hur mycket billigare blir varje kopia? Okej, okay. Då har vi i 10 000 så har vi 2 600 dividerat med 10 000, därför är det varje kopia, så har vi 0,10 000. 1, 2, 3, 4, 0,26 är det. Här är det 1 600 dividerat med 5 000. Bara 5 000, om vi förlänger det med 2 så har vi 3 200 dividerat med 10 000. Ja. Så har vi 1, 2, 3, 4. Det är 0,32. Så om vi räknar den ändå då. 0,32 subtraherar med 0,26. Det är 0,06 kronor eller 6 öre dyrare. Så det blir billigare per styck om det är 10 000. 6 kronor dyrare då blir det. Nej, 6 öre dyrare. Om det är bara 5 000. Eller man kan skriva 6 öre billigare. Om det är 10 000. Om det är 5 000, 6 öre dyrare. Men frågan är, hur mycket billigare blir? Så det måste vara den här som räknas. Inte min första här. Den räknas inte. Den här som räknas.